Känner ni inte igen mig? Nej, det gör jag verkligen inte. Därför det är ju jag, er elev, er första, bästa och ungerskaste elev. Zoltán Kárpáti, underbarnet. Därför jag har gjort ett namn berömt över hela Europa. Ni undervisade mig fonetik, ni kan inte ha glömt mig. Ni ser ut som en julgran. Det här är ordnar för mina lingvistiska insatser. Jag är oumbärlig vid de här internationella festerna. Jag talar nämligen 32 språk nu. Jag har hittat en metod där man genom att följa den geografiska språkklangen utan att ta hänsyn till ord och grammatik kan nedlägga upp till 1,5 språk i månaden. Det låter otroligt, men låt mig ge en liten demonstration. Om vi börjar med den här raka, rena språkklangen så ska vi snart finna att den övergår ett dialektalt idiom som är lite mer kluddigt. Till slut övergår i nosik, ty döv och vete. Det visar vad det pissar, vad det gär hos en elvetan. Och det går nog så gott, för det är gott för mogens. Och det är så i helvetsbrosen. I huset där, i huset här, på det huset där. Och i Deutschland, det funns en snäkes makt. Vi har en dreisklaktatte, zwei eier, durchfyr gegen ohne om. Und die Utrecht. Det är för ett vasten fan de flichten oven för donk var jag. Flechten haft en för koffen in de för tachen in de fan koffen in de fan polen så katan. Alla valla disse don lilla pardon, lilla gardans und die gata. Lalla va a gauche, lilla ding dong, un petit. Lette vas katan, lilla gata. Le comte sa par granada, tira mi sangrentada. Los tre venos, com la vida sa salsa. Io do la, hi-hu, ragazza, che vino bubliani. Esca lope contora, vittura, mamma mia, pesca lope contora. El vado, oh, sole, mica, la chama, chale, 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 In New Delhi we eat good, we very, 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 very good. We meet a ton, ten, ten, Ray Patel. Meet a Ray Patel for ton, ten, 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 Dung Fong Ha. Sing Fer Hong, Chung Fong Ho. Sing Fer Ha, Chung Fong Hong Fa Ha. Sing Fer Ha, Chung Fong Ha, Sa Fong Ha, Sa Ba. Sing Fong Ha, Sa Man Hör Sing och Man Hör Sjong. Är det möjligen ping-pong på gång? Hurra! Vakaramas, Omarigato, Futomaki, Vakasaki, Vanamada Hose, Vakataki, Hona Hota, Vita Haki, Hona Mata. Hito vi toa kesama kala ohoja. Da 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 aloha. Honna och fokkona ka hikkona ka lukkona. Hokkona ju na och hikkona ka lukkona. That's a brand get down. Take the fort. Take your paddle to the river and put it in your little boat and paddle on. You take your paddle to the river. There's some Indians over there. Give me some ganja, man. Some pot. I know what I have done you. I have seen you smoke it many times in the back. Give me some ganja. Deo, deo. Then I come and I wanna go. Vatna jökull, geyser, sprutor och dunger, kniver. Och så till Norge då. Gå på tur, aldrig sur. Och för min Nordkap. Tulljär i Narvalaka, naisen, kakke, rotta, halm. Kasse, rotte, pavo, normit, tomella, landar vi gamla goa Göteborg. Och så tar vi båten tillbaka till London Town, Old Firm Road, Westminster 5, där vi befinner oss just nu. Hepp!